Jag heter Birgitta Jonsson och på nätet oftast fru Jonsson. Jag föddes 1935 och tog studenten i Whitlockska samskolan. Jag började sedan studera språk vid Stockholms högskola men gifte mig snart med Torsten Jonsson. Jag blev hemmafru och tog hand om våra två barn. Det fanns ingen barnomsorg på den tiden. Samtidigt fortsatte jag mina studier vid Stockholms högskola. Men 1970, när vi flyttade till en stor villa i Bromma, blev jag anställd som kommunal dagbarnvårdare. Det vill säga för att ta hand om dagbarn hemma. Och samtidigt var jag med om att bilda en sektion för dagbarnvårdarna inom Kommunalarbetarförbundet. När jag 1995 gick i pension hade jag ingen erfarenhet av datorer. Men min man hade dator och när han köpte sig en ny så fick jag överta hans gamla. Jag minns inte specifikationerna för min dator. Men min mans nya PC var ett monster på den tiden med 560 megabyte hårddisk. Och den kostade 30 000 kronor 1995. Jag minns inte hur jag använde datorn i början. Det riktiga intresset kom 2003 när jag skaffade en digitalkamera som jag ville kunna använda till fullo. Så jag anmälde mig till en Photoshop-kurs. Vi hade flyttat till Norrmälartan så jag gick med i SeniorNet Kungsholmen. SeniorNet är en nationell ideell organisation som i Sverige har cirka 6 300 medlemmar. Dess idé är att seniorer lär seniorer att använda ny teknik. Kursen hade en ledare i min egen ålder och det innebar att pedagogiken var anpassad till min begreppsvärld. Den var så rolig så jag anmälde mig till flera kurser och rätt som det var hade jag själv blivit kursledare och hamnat i SeniorNet Kungsholmens styrelse. 2007 fick jag särskilt god användning för mina datorkunskaper. Man planerade att bygga ett så kallat kallbadhus i Riddarfjärden. Det var i själva verket ett fyravåningars hotell och jag ville motarbeta det. Unga släktingar gjorde en hemsida åt mig som hette Rädda Riddarfjärden. Och den skötte jag sedan själv, uppdaterade kontinuerligt med nya fakta om kallbadhuset. Och där hade jag listor som gick att ladda ner. Det blev inget hotell i Riddarfjärden. Och för detta fick jag 2008 Stockholmsmedaljen som delades ut under almarna i Kungsträdgården. Det är när man förstår att det inte handlar om att bara knappa på en apparat utan att apparaten är ett medel att nå ett mål som datorintresset kommer. För mig var det alltså fotointresset som var ingången. För andra kan det vara intresse för antikviteter eller konst. Det kan vara att spela bridge eller schack. För väldigt många är det lusten att resa som startar det hela. Men den viktigaste och vanligaste anledningen är nog möjligheten till kontakt med familj och vänner. Även om barn och barnbarn bor långt borta så kan man träffa dem dagligen via nätet. Jag trivdes med mitt datorliv och med SeniorNet. Men 2014 råkade jag ut för en genomgripande förändring av mitt liv. Under en utflykt i skärgården kände jag mig plötsligt konstig. Som i en dröm när man vill springa men fötterna sitter fast. Jag tror jag har fått en stroke ville jag säga. Men jag kunde inte tala heller. Gudskelov var min familj snabb och ringa 112. Och en ambulanshelikopter kom direkt. Inom 45 minuter var jag på KS. Jag fick alltså snabb hjälp. Vilket ledde till att jag idag nu kan stå här och prata. Jag minns inte mycket av den dagen. Men på kvällen vaknade jag upp på intensiven. En främmande och skrämmande plats. Men bredvid mig låg min Chromebook som jag haft med mig. Och jag klarade att öppna den. Jag fick lösenordet i patientnätet av en sköterska. Och plötsligt var jag inne på mina egna Facebook-sidor.
Jag var tillsammans med mina vänner. Jag var ute ur mardrömmen och tillbaka i mitt eget liv. Jag fick uppmuntrande tillrop och berättelser om släktingar som hade haft en stroke och som nu var helt återställda. Där och då började min rehabilitering. När jag sedan kommit hem fortsatte jag att använda datorn för att hålla kontakter med vänner och samhälle. Jag byggde upp en ny tillvaro där nätet var min kontaktväg ut tills jag så småningom blev så bra att jag kunde gå ut på riktigt igen. Men så upptäckte jag en dag att den här möjligheten att komma ut på nätet som jag hade haft på sjukhuset inte fanns på äldreboendena. Anledningen? Ja, jag fick lite diffusa uttalanden om att de är för gamla. De klarar det inte. De är inte intresserade. De dör snart. Ren ålderism alltså. Då började jag arbeta för att äldreboendena liksom sjukhusen ska erbjuda bredband. 2016 höll jag ett TEDx-tal i Uppsala om detta. I Stockholm gick det fort att få uppkoppling. Där hade Stokab redan från början dragit fram en extra kabel utöver den aktiva till alla fastigheter. Det förhållandet och intresse från unga politiker gjorde att alla Mikasas fastigheter hade fiber indragen inom ett år, både på äldreboenden och gruppboenden. Men i övriga landet är det olika. På en del orter är situationen acceptabel, men på andra är det fortfarande bedrövligt. Vilken nytta har då seniorer av internet? Är vi för gamla? Saknar vi intresse? Vi har naturligtvis samma nytta som alla andra av nätet. Viktigast är nog att vi kan ha kontakt med familj och vänner via mejl och sociala medier. Och den möjligheten är extra viktig för oss som kanske har svårt att gå ut och möta våra vänner ute och ta en kopp kaffe på stan. Och kontakten är desto viktigare för oss därför att vi inte vet hur länge vi har varandra kvar. Jag har haft kontakt på Facebook med en vän till 2 dagar innan hon dog. Och det var en stor tröst både för henne och för mig. Sedan behöver vi ju betala våra räkningar och sköta ekonomin som vi alltid har gjort. Det mesta måste ju numera göras digitalt. Andra möjligheter finns knappt. Vi vill göra det själva och slippa att andra blandar sig i våra affärer. Det är en fråga både om integritet och om att vara praktisk. En annan integritetsfråga är den medicinska. Seniorer har ofta flera sjukdomar och äter många mediciner. Vi vill kunna gå in på 1177, själva läsa vår journal, vill kunna googla på våra krämpor och kolla våra mediciner på FASS. Vi vill själva ha kontakten med vår läkare. Vi vill inte att våra barn eller personal på ett boende ska göra detta för att sedan tala om för oss vad som gäller. För det är förfärligt. Ytterligare en viktig funktion på nätet är att vi med det kan ta vår plats i samhället. Vi kan följa med nyheter och debatt i olika media och sociala medier. Vi kan också själva delta i debatten och tack vare det kan vi utöva våra demokratiska rättigheter. Det har varit särskilt påtagligt för mig inför valet nu i höstas. Men vi behöver också nätet för att sysselsätta oss och för att roa oss. Vi kan googla på allt. Vi kan se film eller teater och gå ut i naturen. Vi kan utöva våra hobbies, spela schack och bridge. Vi kan gå på museer och vi kan se på konst och antikviteter över hela världen. Vi kan lyssna på radio och se på tv när det
passar oss. Och om det är något vi inte hör så kan vi gå tillbaka och lyssna en gång till. Det är toppen. När jag frågar mina kompisar i SeniorNet vad internet betyder för dem så får jag sådana svar som frihet, integritet, kontroll, självständighet. Och då tänker de på det som jag just nu har berättat. Vi har alla bestämt över oss själva och våra liv i väldigt många år. Och vi vill fortsätta göra det så länge vi kan. Om kroppen sviker på ena eller andra sättet så behöver vi internet så mycket mera. Tyvärr kan det vara svårt för seniorer att fungera i den digitala världen. En svårighet är kostnaden. Alla har inte råd med de apparater och abonnemang som behövs. En annan svårighet är att alla bostäder och boenden inte har uppkoppling, som jag redan har beskrivit. Ytterligare en svårighet är att det inte finns mycket hjälp att få för att fixa det tekniska och lära sig allt det nya. Ovana seniorer behöver extra mycket stöd i det här. Man kunde tro att det finns en bra tjänst att hänvisa till i ett samhälle där alla förväntas vara digitala och där det ofta inte finns andra lösningar. Men det finns ingen sådan tjänst. Även om det nu börjar förekomma att kommuner inrättar digitala fixartjänster. Annars är det bästa att söka hjälp på biblioteken. På många bibliotek har man digitala första hjälpen eller IT-värdar som kan hjälpa till. Och ofta kan biblioteken också tipsa om vilka möjligheter som finns lokalt. Har man tur finns en av landets 40 seniorklubbar där man bor. De vet vilka svårigheter som finns för seniorer och de lär ut hur man använder datorer, plattor och mobiler och sånt. Tyvärr finns det seniorklubbar nästan bara i södra och mellersta Sverige. Och en annan möjlighet är studieförbundens datakurser. Det kan finnas flera att välja på som kan bli en ingång till datavärlden. Ett speciellt problem är att många seniorer övertar smarta telefoner efter barn och barnbarn. Det är ju bra att få den där mobilen man annars inte har råd med. Men det innebär samtidigt att man får en gammal apparat med barnens eller barnbarnens lösningar, inte lösningar anpassade till en själv. Och just smarta telefoner är dessutom inte seniorvänliga. De är plottriga och svårbegripliga. Det är svårt att få en överblick över vad de döljer under skärmen. Och det är förvirrande med flera skärmar och ikoner som man inte ser samtidigt. Dessutom är både skärmen och tecknen för små för den som ser dåligt eller är darrhänt. Jag rekommenderar att man skaffar en surfplatta. Den är större och lättare att se på. Och om man på skärmen lägger bara de ikoner man använder så får man bra överblick. För att ringa samtal och smsa kan man ha en vanlig enkel telefon bara för just detta. Man behöver inte ha alla lösningar på samma ställe. Tyvärr tror jag att många seniorer inte förstår vad datavärlden kan ge dem. Att den underlättar kommunikation och information. Att den är ett medel att nå roliga saker som spel och nöjen. Och erfarenheterna från pandemin har lärt oss hur viktiga kontaktmöjligheterna är att ta på nätet i kriser. Jag kan ta mig själv som exempel. När corona kom levde jag ett normalt liv tillsammans med min make. Jag hade barn, barnbarn och många vänner och var aktiv i SPF och SeniorNet. Nu, 2 år senare, är jag ensam. Min man och många av mina vänner har dött.
Föreningslivet har legat i träda och Kungsholmens träfflokal för personaler har varit stängd. Jag hade behövt träffa mina barn och barnbarn ofta, men restriktionerna under pandemin hindrade oss. Jag har fått klara mig ensam under hela denna svåra tid. Räddningen för mig har varit internet och sociala medier. Viktigast är en messengergrupp med barn och barnbarn som vi har där vi säger god morgon och god natt varje dag och där vi berättar var vi befinner oss och vilka planer vi har för dagen. Andra viktiga kontakter har jag via Twitter och Facebook. Varje morgon lägger jag upp ett foto av Riddarfjärden på Twitter och säger god morgon. Jag får vänliga svar och ibland ett foto tillbaka. Sedan går jag varje dag och fotograferar Kungsholmen på en promenad. Jag lägger upp dagens foton på Facebook och säger god natt och får kära svar. Och på Facebook har jag bara vänner jag känner. Mycket viktiga där är mina före detta dagbarn och deras föräldrar. På det sättet har jag kontakt med människor som jag tycker om. Och jag har morgon- och kvällsrutiner som är viktiga för mig. Jag vet inte hur jag hade mått utan den här kontakten med andra människor. Men jag misstänker att jag hade känt mig väldigt isolerad och ensam. En särskild bonus med nätet är att jag där inte bara träffar andra pensionärer som i verkligheten, utan även har kontakter som är mycket yngre än jag. FN beslöt sommaren 2018 att tillgång till internet ska höra till de mänskliga rättigheterna. Man tänker väl då på att alla länder ska ha demokrati. Men jag vill se det som en rättighet för jordens seniorer att kunna använda internet. Detta fantastiska medel till kontakt, information, självbestämmande och deltagande i samhället. Jättemycket, Birgitta Jonsson. Tack. Får jag ställa en fråga bara innan jag släpper dig? Ja, visst. Jag tycker det är fantastiskt. Jag tycker att du... Det känns som att du är en förebild faktiskt, tycker jag. Om du får ge ett tips till någon annan som vill följa din utveckling, eller som vill gå igenom samma utveckling som du har gått igenom, vad är det första att de ska göra? Ja, kära någon. Det första de ska göra tycker jag är, jag tycker detta att gå på ett bibliotek och fråga hur man börjar. Och annars om man känner någon som är duktig på internet så är det ju väldigt bra. Och jag rekommenderar SeniorNet, men som du hörde så finns det inte över hela Sverige. Men då är bibliotekerna den bästa. Skulle man kunna gå till ett bibliotek och be att få hjälp och hitta SeniorNet till exempel? Ja visst. Ja. Och de vet om det finns något på orten där man bor. Ja, men vad skönt. Ja. Och då kan man också få hjälp därigenom kanske med hitta andra som... Ja, man kan ju alltid börja och försöka där. Ja, vad bra. Men det dumma är ju att det inte finns en kommunal tjänst som hjälper seniorer att börja använda internet. Det finns fixartjänster på en del ställen och det finns kommersiella fixartjänster. Men då får man ju betala ett par hundra kronor timmen och det borde man inte behöva. Nej. Så om du får önska en sak här också så kanske det är en... Det låter som att det är den här tjänsten. Ja, om jag får önska något så är det att varje kommun ska ha en. Och den skulle man i så fall kunna ha på ett äldreboende, så slår man två flugor i en smäll.